Teater Fryshuset har i mer än 10 år arbetat med att lyfta berättelser om utanförskap. Genom ett flertal prisbelönta föreställningar på Kungliga Dramatiska Teatern, Riksteatern och flera andra stora teaterscener i Sverige har Teater Fryshuset etablerat sig som en självklar aktör inom svensk scenkonst. Teater Fryshuset utgår från sanna historier med fokus på destruktiva miljöer och utanförskap. Det kan handla om fotbollshuliganism, självskadebeteenden, vit maktrörelsen, gängkriminalitet, fängelseliv, sluten psykiatrisk vård och skjutningar bland unga. För att få tillgång till dessa historier handlar en stor del av arbetet om att bygga relation till de personer och miljöer de ska spegla. Det är viktigt att det man gör håller högsta konstnärliga kvalitet för att få så stor effekt som möjligt. Annars riskerar det att avfärdas som endast ett socialt projekt. Det är inte vem som helst som kan kliva in i de här miljöerna, bli accepterad och få förtroendet att berätta deras historier. Det kräver en jävla massa arbete, förtroende och väldigt mycket tid.